Radonsson hälsar hjärtligt välkomna till Forshaga och Ängelby Ishall. Och här kommer vi nu att få se seriepremiären för Hockeytrean Värmland. Och den första matchen som Sunne kommer att spela kommer nu att köpa för Forshagas nya Division 3-lag på Paris. Och Sunne ställer upp med följande lag, målvakterna nummer 1, Viktor Svahn, och nummer 35, Emanuel Olsson. Och i första linjen så har vi spelarna nummer 25, Viktor Nilsson Westlund, nummer 4, Oskar Haglund, nummer 65, Oskar Edliden, nummer 91, Erik Olsson, och nummer 88, Erik Berntsen. I andra linjen så har vi spelarna nummer 19, Viktor Karlsson, nummer 11, Marcus Grönqvist, nummer 16, Andreas Svanberg, nummer 12, Ola Grönqvist, och nummer 20, Anton Pironen. Och i tredje linjen så har vi spelarna nummer 29, Andreas Dahlgren Klopper, nummer 23, Anders Berg, nummer 9, Stefan Olsson, och nummer 8, Lidström. Och i fjärde linjen så har vi spelarna nummer 13, Anton Larsson, nummer 21, Adam Jannesson, och nummer 15, Olle Persson. Och huvudtränare i Sunne IK är Mikael Johansson. Och Forshaga ställer upp med följande lag, målvakterna nummer 30, Viktor Molander, och nummer 35, Filip Gustafsson. I första linjen så har vi spelarna nummer 6, Sebastian Westberg, nummer 20, Carl Renberg, nummer 19, Rickard Karlsson, nummer 18, Robin Wignell, och nummer 29, Joakim Nell. Och i andra linjen så är spelarna nummer 9, Johan Fredriksson, nummer 4, Johan Thoman, nummer 17, Viktor Kvist, och nummer 23, Martin Wallner. Och i tredje linjen så har vi följande spelare, nummer 25, Emil Råne, nummer 12, Henrik Hermansson, nummer 11, Isak Söderberg, och nummer 27, Alexander Mattsson. Och huvudtränare för Forshaga är Jörgen Jönsson. Och lagkaptenerna i respektive lag är för Sunne, nummer 88, Erik Berntsen, och han assisteras av assisterande kaptenerna nummer 4, Oskar Haglund, och nummer 23, Hannes Berg. Och i Forshaga så är det nummer 19, Rickard Karlsson, som är kapten. Och assisterande kaptenerna nummer 18, Robin Wignell, och nummer 27, Alexander Mattsson. Thank you.
får vi matchens och även säsongens första utvisning. Och det är Sundhälls nummer 25, Viktor Nilsson Westlund, som utvisar 2 minuter för tripping. Tiden 2:03. Sundhälls spelare nummer 25 utvisas 2 minuter för tripping. Alltså 2 minuter för interference. Tiden 4:14. Och vi kommer att ha spel 4-4 i 29 sekunder. Det är bra att ha en utvisning. Spiken säger charging, men domartecknet är interference, så som jag såg det i alla fall. Och det ska även nämnas i matchen att huvuddomare är Tobias Nederman, och han assisteras av linjemännen Jakob Bolinder Hansson och Jakob Blomqvist. Och Sunne åker fulltaligt. Försvara fulltaligt.
Ytterligare en utvisning. Och den här gången så är nummer 88 i Sunne, Erik Berntsen, som utvisar 2 minuter för tripping, tiden 10:13. Sunne drabbas av en utvisning 10:13, nummer 88, 2 minuter, tripping. Thank you.
Norrköping. Det är inte
står väldigt bra. Det finns ju några. Det står en minut av första perioden. Mindre en minut kvar av första perioden. Och där hade vi en fight. Det hade vi inte. Vi hade en utvisning och det är Forsagas nummer 19, Rickard Karlsson, som utvisar 2 minuter. Och utvisningsorsaken var holding. Och det innebär att Sunne kommer att inleda andra perioden i powerplay. Tillbaks för andra perioden som Sunne får inleda i powerplay. Yeah.
pucken gick hela vägen in i mål och Sunne tar därmed ledningen i matchen. Vi återkommer alldeles strax med uppgift om målskytten. Oskar Edliden, assist av nummer 25 och nummer 88. Ja, och första målet för den här säsongen i hockeytrean för Sunnes del gjordes av nummer 65, Oskar Edliden. Och han var assisterad av nummer 25, Erik Olsson och nummer 88, Erik Berntsen. Thank you.
nummer 27 Inga Perioden drabbas bort av en utvisning. Nummer 18 Inga 2 minuter ihop. Ja, då har vi ytterligare en utvisning som drabbar Forsalas nummer 18. Robin Widnell som tiden 4-18 utvisas 2 minuter för hooking. Och vi har spel 4-5. Det ser ut som att det behöver borras lite grann för att få ner pinnarna. Thank you.
skjutdraget. Och Forshaga åter tilltalet. Yeah.
flyttar Sunne på till 2-0. Utökar summen till 2-0 när vi spelar nummer 16, Andreas Ahlberg, assisterade nummer 12 och nummer 20. Ja, andra målet gjordes av nummer 16, Andreas Svanberg. Och han var assisterad av nummer 12, Ola Grönqvist, och nummer 20, Ante Pironen. Thank you.
Snart återstår det en minut av andra perioden. Thank you.
Thank you.
Sunne sitt tredje mål i matchen. Och denna gången så var målskytten nummer 12, Ola Grönqvist. Och assisterande till det målet. Jag får återkomma till alldeles strax. Sundvika får sin ledning till 3-0 genom spelare nummer 12. Ola Grönqvist, offensiv. Assist nummer 20. Och han var assisterad av nummer 20, Antti Pironen. Och tiden för målet var 8:20. Och där gör Sunne sitt fjärde mål. Och den här gången så var målskytten nummer 23, Hannes Berg. Och tiden var 8:46. 26 sekunder sedan det föregående målet. Nummer 23, Hannes Berg. Och där var det något av lagen som också begärde timeout. Det var Forshaga. Time. Ska vi också ha lite information om assistläggare på Hannesbergs mål. Och 76 in i tredje gör Sunne 4-0 genom spelare nummer 23, Hannes Berg. Assist nummer 8 och nummer 9. Och han var assisterad av nummer 8, Tim Widström, och nummer 9, Stefan Olsson. Och där var målburen i läge.
Ja, vi ytterligare en utvisning som drabbar Forsada och det är nummer 6, Sebastian Westberg, som utvisar 2 minuter för slashing. Tiden 10:31. Spel 4-5. 10:37 utvisas Forsada spelare nummer 6, Sebastian Westberg, för slashing. Ja, nu har vi ytterligare utvisningar att vänta. Ja, då ska vi se. Då har vi nummer 25, Emil Råne, som utvisar 2 minuter för boarding i tiden 12:31. Och Forsada spelar med 4. Ja, vi har ytterligare utvisningar för Forsagas del. Och det är nummer 17, Viktor Kvist. Och där har Sunne begärt timeout. Time.
15 av 3 utvisas försvarande spelning med 17. Viktor Fisk, 2 minuter, boarding. Ja, vi har ytterligare en boarding utvisning. Tiden 13.03 på Forshaga. Och det är nummer 17, Viktor Kvist. Och vi har spel 3 mot 5. Och vi kommer att ha spel 3 mot 5 ytterligare en minut och en sekund. Forshaga spelar med 4 man. Forshaga fyra spelare. Thank you.
Och målskytten var nummer 19, Viktor Karlsson. Och tiden var 16:10. Så utökar Sundersen till 5-0 genom spelare nummer 19, Viktor Karlsson, assisterad av nummer 9 och nummer 20. Och han var assisterad av nummer 9, Stefan Olsson, och nummer 7, men de som spelar finns det inte. Nästa hemmamatch är fredag den 16 oktober 2015. Forshaga Charlottenberg. Och återstår det 2 minuter av ordinarie matchtid.
domaren till sekretariatet. Yeah.